i fjol två starter med hans del i torntröjan. Ja, slarvar man. Finns det läge för Norrby att ta ledningen, men Norlander kommer ut och står för en fin räddning. Ett mål i år. Flyttas upp och är ju huvudstark. Kommer åt den och det är ju en svettig räddning. Max Olsson kommer in i straffet. Kommer till avslut också Olsson. Kan det komma någonting här? Ett skott som Norlander släpper retur på. Theo Helge lyfter in frisparken, nickas vidare sen. Undan Tjonga till första läget och en svettig räddning av Norlander. Många Norrbyspelare som fortsatt värmer, hårt och frenetiskt, hörna. In mycket trafik framför Norlander som inte vågar hålla den och så kommer det ta slut och nickas undan på mållinjen.